And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Om en liten stund så ska vi gå ut en sväng och se på pengar som skriver ut det grejer. Men vi går här inne så kan vi gå runt och kolla lapparna. Och så håller vi på alltså. Men det är jävligt skämt att vara så gammal. Då kan man göra bort sig utan att skämmas. Det är bara att skylla på. Du var en fattig bondpojk som kom ut första april. Året var 38 och april solen sken. Mor fick ju se dig och hon stod där och fnös. Och det blev en gosse, jag som önskar en tös. Mormor hon välsigna och det blev ju så bra. Bengt, du växte till dig och här står du idag. Tänk, du var Lucia med en jättestor barn. Stjärngossa var ju med dig men du för skärm. Nu så ska vi hylla dubbeldubben idag. Skål och hjärtligt grattis på din stora dag. Tack.
gubben. Är ni med nu då? Hipp hipp! Hurra! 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 Så då var det lite, ja men lite skor som intresserade mig så. Och då såg farfar en hatt som hade, det var ju en bild på en dam med väldigt stor personlighet. Den tyckte farfar var väldigt intressant. Kära Anders, så ett fantastiskt tal du höll, fullt av kärlek och ironi om livet med farsan. Tyvärr blev det ingen inspelning på det här talet, men jag kommer alltid att minnas det hur du pratade om våra fantastiska resor. Allt ifrån grottkrypning i Norge, besök i Auschwitz och fantastiskt i USA. Stort tack Anders! Min kära dotter Beatrice höll också ett varmt och underbart tal
Och inte ens det kom med på filminspelning. Så jag är verkligen ledsen. Men jag tackar så mycket för det engagerande du berättar om vårt äventyrliga liv med resor och campingplatser och flygturer och så vidare. Ett stort tack min kära dotter för att du har ett hjärta av guld. På semester med farsan. Och då var jag stått, jag tänker det här, jag tittar på filmen Päron till farsa är det många som har sett. Det är väldigt mycket Bengt i det. Vi har stått där uppe i så här Monacos kasino i shortsbyxor och velat komma in på kasinot och så här. Nej, det gick inte där så bra. Så vi har gjort de här grejerna. Det finns en sak som alltid pappa har varit superduktig på. Det är att han är jävligt bra på berömman när man gör så bra saker. Han är riktigt så här, alltid så här, han är typ på och pushar och säger fan bra gjort Christian det där, ja det gjorde du fint, ja, du är så duktig ibland. Så det får du bara med dig som en så här, det tycker jag vi alla kan ta liksom. Pusha och ge positivt. Sen har vi så här, vi har en performer här ikväll. Och det är ju en kusin till Bengt, Juan. Tomorrow when the sun rises, Tom Dooley must hang. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down.